Nils Johansson, för Hannes Karlsson, Tia Johansson på tredje. Första där med 5 poäng. Felix Johansson i ledningen för Hannes Karlsson. Så har vi då Tia Johansson Kullings på en tredje plats. Elvira Vass på fjärde. In i chikanen så ser vi ändå jobbades Felix Johansson med sin 2.40. Det är skärmigt turis på den här fokusen av användning. På en andra plats jagas han av Hans Karlsson från Vanhamnsklubb. Det är Johansson på tredje plats från Kullings. Ja, bra teknik nere med en böjen Felix Johansson. Får alltid en liten lucka där. Vi har också Elvira Basto ute på det andra varvet och vi ser då Felix Johansson går ner för backen ut på sista varvet. Felix Johansson ska in i alternativet på sista varvet. Elvira Basto i täten. Vi hoppas att nu Felix Johansson, ja, hon ska inte i alternativet. Då kommer Felix Johansson sticker i alternativet. Där och så kommer Hannes Karlsson där och Felix Johansson fixar det där. Elvira Vass har vissa problem verkar som, är frågan om bilen går som den ska. Elvira Vass i ett varv efter det här och Felix Johansson kommer ner, går han på yttern eller går han runt? Ja, han kommer förbi i alla fall. Felix Johansson upp i mål som segrare. Hannes Karlsson på andra platsen, Elvira Vass. Och ett varv efter kommer att bli 4.